سكسون اد شفيرا واورتون بسام تالت اول صوت ليمس سكاي سكربر ليمس او بيت الخو سدرم متت دبدارم خو نار خو نار مرسي نول اللي كما نول كما فان فينس تو ست نكان يورا نكان بروبا اير فرام من يسكوليس يورا بده هر ستت نمي من ركنر غير غراف ركنر اندو سو يسكوليس كريبا بده هر ستت غراف دار سو هر يوغ اكس وبهي تيل تيل يكن بريا ماب نول كما ات فرش دو سلترار ما ات ديفيدار ما نول كما ات ودن سكوار افان دار اني نول كما فان نول كما فان سن درو دار ادا فسن تيتار يوغ انترسكشن فس سكريبر بي ات كما سكس تو et gamma then some first base for x elik ane o elik gamma 6 2 8 8 9 6 6 2 8 8 9 okay ska vi göra så att vår h blir mindre så exit ska vi göra blir 0 1 där all at draw yes all oh the barrier da so at comma 6 4 6 6 letter 6 hoy edit that oi misar intamin khwar probar ni angong til exit Jag kan ha 0-0. 3-0. 3-0 då. Så att det blir inte så mycket. Gesol, gesol. 1,649. Nu börjar det likna. Gör jag exakt igen. Jag tar 2-0. Som jag har gjort innan. 2-0 så får jag... Draw. Ni ser inte min skärm nu, men jag hoppas att ni förstår vad jag gör nu. Så jag fick 1,649 fortfarande. Okay, vi ska göra så lite som möjligt nu. 3 nollor här. 1, 2, 3, 4, 5. Kanske nollor till. 1, 2, 3, 4, 5. Draw. Gissel, gissel. Aha, exit. Den vill inte. Draw. Gissel, gissel. Aha, är det för liten eller vad som är? Frågan, varför vill inte? In. So gesol intersection not found. Okay. Vad säger facit då? Jaha, 1,6400. Vi har hittat det redan ju. Ska vi se. Jag ska bara titta en gång till. Jag kan ta bort 3 nollor där. Och på andra är det 3 nollor. 1, 2, 3. Draw. Gesol. Intersection. Hoppas att vi får. Nej, den vill inte. Varför? Två till då. Så att det blir exakt samma som jag hade innan. 2, 4, 5 nollor. Precis. Då.
Så fick jag 1,649. 87, men 3 decimaler. Ja, det får vara. Så. Får leka lite. En till noll. Om det går inte så stannar jag där. Ni får leka med mig. Den säger nej. Okej, okay. Det räcker med den där.